kan du hjälpa mig? Hur sitter du? Mamma är hela tiden, pappa. Nej då. Nej då. Vi får inte göra sönder här. Hur får man loss Kasper nu då? Åh, en kran på snögubben. Lasse, din korv höll på att brinna upp. Ja, får vända på den lite då. Det är fria kramar här på snögubben om man vill. Nej, det är inte nu. Hur går det med min kar då? Sådär. Du får väl skjuta om den åt mig. Nu är det inte ens över glöden längre. Nej, det gör inte så mycket. Går det bra? Men kissar du så? Mamma, kan du med? Nu ser jag benen nu. Det är ju så bäda. Ja. Nu är det med dem öppna. Nej. Titta, nu börjar bli fin. Går det bra, Kajsa? Ja. Ja, det är det. Ah. Nu är den klar. Vilken snögubbe. Inte ansiktet. Jag kan du få ett korv.